Tjena boys och välkomna tillbaka till Sveriges Road to Glory episod nummer 17. Vi har verkligen bombat ut de här episoderna och jag gillar verkligen den här serien. Alltså jag tycker det är svinroligt att köra med ett svenskt lag. Och idag som ni ser på skärmen så har vi lite ändringar i uppställningarna. Som ni ser första linan så kör vi med Pettersson, Foppa och Mats Sundin. Det var en som kommenterade att jag skulle göra monsterlina med de tre. Och jag tänkte, varför inte? Vi testar. För att förra episoden dominerade vi inte lika mycket som vi brukar göra. Så jag kände det liksom, vi switchar runt lite och ser om vi kan få igång laget igen. Och få igång Elias Pettersson så att han gör lite mer poäng. För jag tyckte Foppa och Sundin och Näslund, den kedjan gjorde inte jättemycket alltså förra episoden. Så att det är första linan, andra linan kommer Nylander lira med Mika Zibanejad och Marcus Näslund. Tredje linan, William Karlsson, Landeskog och Filip Forsberg. Och så fjärde linan är likadan. Och så har vi en ny uppgradering också, Erik Karlsson. Jag sa ju till er att jag skulle, eller att han var prio inför den här episoden. Då han hade fått så många kommentarer att jag skulle köpa honom. Så att Erik Karlsson är våran uppgradering för den här episoden. Det blev ingen mer uppgradering för att jag spenderade allt, alla coins för att köpa Erik Karlsson. Så att det fick bli en uppgradering. Och yes, jag tycker ändå laget ser väldigt, väldigt fett ut. Alltså jag är riktigt nöjd. Alltså väldigt, väldigt nöjd. Så att skulle vi kunna smasha 200 likes den här gången boys. 200 likes, jag har bett om 150 likes. Jag klarar, eller vi menar jag, har klarat det båda gångerna. Så nu frågar jag om 200 likes. Kan vi smasha det så hade det varit skitnice. Så glöm inte att prenumerera. Snart nära, eller snart nära. Vi är nära 17 000 följare, vilket är helt otroligt. Och så fortsätt kommentera. Alltså fortsätt kommentera. Bomba kommentarer med uppgraderingar. Vad ni tycker om lager, whatever. Kommentera vad ni vill. Men som sagt, i alla fall kommentera uppgraderingarna. Och jag kommer göra så här att jag kommer även sätta in Erik Karlsson i powerplay kedjan, jag glömde av det. Så Erik Karlsson får lira powerplay med Viktor Hedman. Så jag tycker vi hoppar in och lirar två matcher som vanligt boys. Jag tror vi är nära att vinna titeln nu faktiskt. Jag tror vi är nära. Så att vi ska vinna titeln den här episoden om vi kan det. Jag vet inte. Nu är det lite virrigt alltså. Men vi har i alla fall, vi hoppar in i första matchen boys. Så får vi se om vi kan vinna båda matcherna den här episoden också. Let's go boys. All right boys, då drar vi igång med första matchen. Och jag har även sett att det är en ny patch på NHL 19. Så att vi får se hur den nya patchen är. Jag har inte spelat som sagt. Och jag vet inte om ni har undrat vad det är för något. Men min mikrofons ljud, så kan man höra ett sånt dånande ljud typ i bakgrunden. Och det är mitt PS4 som håller på att typ hyperventilera. Så att det är därför det kan låta lite konstigt med när jag snackar. Så att jag hoppas det är okej med er alltså. Så ska jag se om jag kan fixa det på något sätt. Men Brännström bryter pucken, tappar den. Lunkan, Brännström, kan du få tag i pucken kanske? Ja, nu har han lite mycket tur där med studsarna. Och han gör mål direkt. Peter Forsberg gör mål direkt för honom alltså. Assisterar du av Taylor Hall. Ingen bra start, ingen bra start. Men jag måste säga att han hade tur med puckstudsarna det här alltså. Jag känner som jag bröt pucken med Erik Brännström typ tre gånger eller någonting. Men han sätter den och vi ligger under. Det var inte den här starten vi ville ha alltså. Viktig brytning där. Klingberg trampar upp. Klingberg trampar upp. Snyggt. Hittar han Sundin då? Mats Sundin gör mål. Let's go boys. Let's go. Mats Sundin. Det är hans första mål tror jag va? Assisterad utav John Klingberg. Mycket, mycket fint av Klingberg. Bryter pucken, vänder upp. Hittar in till Mats Sundin som jag tror det är hans första mål. I 3 minikronor och kan göra mål direkt när vi sätter honom i första linan. Mycket, mycket skönt. Tillbaks till Arvidsson. Arvidsson över till Salming. Salming kan trampa. Salming kan trampa. Salming skjuter i mål. Let's go Börje Salming boys. Han tar det med sina egna händer. Och sätter dit 2-1. Assisterad av Viktor Arvidsson och Adrian Kempe. Mycket, mycket starkt där av Börje Salming. Och ta upp pucken, åka förbi två spelare och sen snärta upp den i krysset. Mycket, mycket fint mål och är det Börje Salmings första mål? Det är så mycket nya spelare nu så jag vet inte vilka det är som har gjort mål eller inte. Men jag har inget minne av att Salming har gjort mål för mig. Så det kan vara hans första mål. Här kommer Brännström. Trampar upp. Brännström. Här kommer Brännström. Spelar över den till Forsberg som missar pucken. Forsberg igen då. Forsberg håller i. Skjuter.
jag vet inte om det tog i ribban eller stolpen. Slänger över den till Hedman. Hedman kan ta is. Hedman kan ta is. Skjuter i mål! Let's go! Viktor Hedman sätter dit 3-1. Jag vet inte vad den här killen gör. Han får inte lämna den där E4-an för Viktor Hedman. För då smäller det. Assisterad utav Erik Karlsson och Zibanejad tror jag det var. Och vi har 3-1 boy. Som sagt, han får inte lämna det där läget alltså för Viktor Hedman. Han får inte lämna det där läget. Jajamän, assisterad utav Karlsson och Zibanejad. Riktigt, riktigt skönt alltså. Näslund. Och så är det rage quit, alright. Alltså jag får inte spela några matcher i den här serien alltså. Alright, vi har rage quit i alla fall. Men det är inget pack eftersom Pettersson gjorde bara 2 poäng då räknat med rage quiten. Och Dahlin gjorde 1 poäng då räknat med rage quiten. Så att... ingen full match än så länge, men vi har en match kvar. Vinner vi den så vinner vi D5-titeln, så det är riktigt nice. Och ja, ni såg alltså, han hade ingen lust att spela eftersom vi tog över matchen mer och mer och till slut dominerade. Så att jag tycker vi hoppar in i nästa match boys och lirar den, och så kan vi se om vi kan vinna den också. All right boys, då är det dags. Sista matchen för den här episoden, och vad är inte bättre än att spela på hemmaplan. Vi möter Bitcoin Miners tror jag de hette. Så det kommer bli tufft alltså, det kommer bli tufft. Han har Brett Hull, Peter Forsberg, Statsny tror jag det var där på kanten också. Så att han har bra spelare alltså, han har bra spelare. Men jag har ju som sagt Elias Pettersson som vill annat kanske direkt från början här i syn. Forsberg spelar den, Sundin som sätter dit 1-0. Mats Sundin gör mål igen. Let's go boys, assisterad av Peter Forsberg. Mycket mycket fint där att hoppa. Vinner tillbaks pucken. Och sen Sundin, han bara backar ut liksom, får ett bra läge för direktskott och sätter dit den, inga problem. Bra start på matchen, 1-0, nu kör vi boys. Åh, oh, Nylander. Nylander! Oh my god, alltså William Nylander. Rage quit direkt. Hur länge spelar vi? Alltså vi spelar 2-3 minuter eller någonting. Oh, herregud alltså. Det får bli en match till den här episoden. Alltså Nylander, vilket mål. Vilket mål. Och som ni ser, vi vinner D5-titeln. Underbart är det. Vad ska man säga? Åh, herregud. All right. Jag måste kolla på Nylanders mål. Alltså det där var så snyggt. Kolla Nylander, direkt efter teckningen. Lägger en windmill och sen backhand, ja, forehand backhand. Vilket mål. Alltså, all right, vi kör en match till boys. Som sagt, den här matchen gick väldigt, väldigt snabbt. Då kör vi då. Tredje matchen för den här episoden. Och det är inte vi som har blåa tröjor, utan vi är på bortaplan faktiskt. Och han vi möter har svenska tröjor. Så att jag såg Ovechkin, jag ser Stamkos. Så att vi möter lag med bra spelare nu. Alltså bra spelare. Men här kommer Pettersson direkt. Pettersson spelar upp till Brännström. Brännström stilla stående i syn. Pettersson då hittar över till Sundin som hade årets läge där och göra 1-0 direkt. Nej, alltså vad är det med puckstutsarna alltså? Vad är det med puckstutsarna? Jag bryter ju pucken där, men Gaudreau får tillbaka den och sätter dit 1-0. Aj. Dålig start på den här matchen alltså. Riktigt dålig start på den här matchen. Brännström hittar Pettersson och där sitter den, Elias Pettersson. Mycket, mycket bra powerplay där av första linan alltså. Mycket, mycket bra. Assisterad av Erik Brännström och Mats Sundin. Så Sundin har varit het i första linan alltså. Väldigt, väldigt het. Han har gjort mål första matchen, gjort mål andra. Och nu fick han även assist. Mycket bra Sundin. All right. Darnell Nurse sätter dit den alltså. Assisterad utav Elias Pettersson. 2-1 alltså. 2-1. Vi, som sagt, vi har väldigt, väldigt mycket tid i anfallszon. Men vi skapar inte så jättemycket lägen som jag vill att vi ska göra alltså. Uff. All right. 4-4 fortfarande. Kom igen nu Karlsson. Nu vinner vi teket här. Så vi Forsberg. Forsberg i ribban. Åh, kom igen Pettersson. Pettersson till Näslund. Näslund med skottet. Pokecheckas bort. Aj, alltså att vi får skottet i ribban där. Det är ju självklart. Kom igen, Kucherov. Åh, oh, godnatt. Salming dödar Kucherov. Och så är det en dålig passning av Forsberg tror jag det var.
Nej, måste fokusera mer. Och där kommer Erik Karlsson och trycker till också. Börjar bli irriterad i 3 minikronor. Men han kommer ju förbi med allt. Alltså jag... All right. Vad är det som händer? På riktigt alltså. Vad är det som händer? Den här killen kommer ju förbi. Alltså jag tacklar, pokecheckar. Men han får ju tillbaks pucken alltså. Vad är det som händer? På riktigt. 3-1, alltså 16 minuter kvar. Snälla 3 minikronor, steppa upp nu. Alltså passningen och allting har varit så värdelö. Den var till Näslund. Alltså jag fattar inte vad det är som händer. Kom igen. Sibban, trampa. Sätt den bakom Price nu då. Nylander med pucken. Vänder runt. Hittar den. All right, Price. Årets räddning där. Det är helt otroligt alltså. Det är helt, han får tillbaks pucken via allt. Han får tillbaka, alltså ni ser själva alltså. Jag pokecheckar 100 gånger och han får tillbaks pucken. Alltså det är helt sjukt. Och sen hans Price har ju varit helt galen den här matchen. Nu då. Men vad är det för räddning alltså? Herregud. Det är ju helt otroligt alltså. Men vad är det? Hur många gånger ska jag kunna tackla honom innan han tappar pucken? Jesus alltså. Alltså du är helt ute och cyklar den här matchen. Den här matchen kan... Alltså på riktigt. På riktigt alltså. Herregud, vilken jävla skitmatch alltså. Ni hatar det, får kommentera att jag gnäller hur mycket jag vill. Alltså på riktigt. Det där är ren jävla bullshit alltså. Jesus alltså. Vad hände? Måste kolla bara. Det är helt otroligt alltså. Sicken jävla skitmatch. Jag skulle toppa till i en till match alltså. Kolla hans första mål. Brännström. Ja, okej, jag ska visa. Jag tacklar här. Vad är det här? Kolla. Vad är det där? Och sen... Där, han tappar pucken, får tillbaks den. Men på riktigt, vad är det där för tackling? Och sen skottet, Lundqvist ser allt. Nej, det är tråkigt alltså, det är riktigt tråkigt alltså. Det är så irriterande. Och sen, som sagt, killen hade tur, men jag spelade skitdåligt. Och jag fattar inte vad Forsberg, alltså Peter Forsberg höll på med. Alltså han var helt värdelös den här matchen alltså. Den här matchen, han var bra förra, men den här matchen var han totalt värdelös. Alltså hela laget. Det var några som var bra, men nästan hela laget var helt värdelösa alltså. All right, då är det dags för 3 stjärnor. Och ja, ska jag vara helt ärlig alltså, tredje stjärnan får nog bli Rautio, andra målvakten. Jag tycker verkligen inte det finns några spelare som förtjänar att vara med. Så det är typ första stjärnan som förtjänar. Så Rautio får vara tredje stjärnan, för att ingen förtjänar att vara med nästan. Andra stjärnan får jag väl ge... Jag var ju andra stjärnan till Börje Salm. Men jag tyckte ändå han var bland de bästa backarna den här episoden. Och första stjärnan får bli Mats Sundin. Han var den enda som verkligen steppade upp och... ja, producerade helt enkelt. Så att första stjärnan Mats Sundin, andra stjärnan Börje Salming och tredje stjärnan får gå till David Rautio, som är extra målvakt som inte fick spela någonting i den här episoden. Men det är som sagt för att jag tycker inte det är någon annan som förtjänar att vara med. Alltså ingen. Pettersson, Dahlin, Forsberg, Näslund, Landeskog. Vad är det mer? Zibanejad. Alltså Brännström till och med. Totalt värdelös alltså. Så att... jag hoppas ni har gillat videon ändå, även om vi åkte på våran tredje förlust tror jag det blev. Så hoppas jag ändå ni har gillat den som sagt. Och skulle vi kunna smasha 200 likes hade varit skitkul. Och glöm inte att prenumerera och kommentera. Som sagt, vi har inte så mycket coins just nu för uppgraderingar. Plus att vi förlorade en match, så det blev liksom en uppgradering minus en uppgradering. Så det blev 0-0 där. Så att yes, det var allt för mig boys. Ha en fortsatt bra dag. Ha det bäst.